Nej, nej, jag var vaken. Lina, vad håller du på med? Jag har inte frågat än. Men, nej, men det är ju inga problem, tror jag inte. Nej, nej, det fixar sig. Okej. Ja, men bra. Okej, puss. Jag pratar faktiskt med Kalle i telefon. Ja, men jag har ju sagt att du inte ska ta de där glasen. Förlåt. Jag är faktiskt rädd om de här. Förlåt. Kalle undrar om jag följer med till... Nej, alltså har du inte gjort dig av med den här, va? Alltså, om man ska sköta en fisk så måste man sköta den ordentligt. Det stinker ju. Ja, men... Jag är redan sen. Alltså, jag har inte tid med det här nu. Nu, när jag kommer hem ikväll så ska fisken vara borta, okej? Okay? Men han är ju den enda som... Glöm inte då, skärvorna där. Den enda som lyssnar. There's a big day coming. Ja, hon är jättefin. Fan, schysst att jag får låna den. Ja, kommer du ihåg vad jag har sagt? Ja, trampa alltid ner gaspedalen 2 gånger innan du startar den. Automatstråken, ja. Och parkera alltid på upplyst bevakad parkeringsplats. Just det. Var rädd om henne. Mm, jag lovar. Okej, hopp in. 3,7 liters motor. 153 hästar. Första modellen kom 1972. 6. Titta här. Cruise control, servo, fönsterhissar. Farsan, jag måste åka nu. 3 säten, och då talar vi hela säten. De här bilarna har varit med om mycket. Amerika skulle varit väldigt glesbefolkat utan de här sätena. Oj, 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 vad man har haft kul i den här bilen. Farsan. Ja, just det. En sak till. Alltså, du kan väl det här med blommor? Ja, det kan du. Kalle, gör ingenting som du kommer att ångra. Vilken hand? Den. Fel. Nej, så. Fan.
Tjena, Kalle. Tjena, tjena. Gud, vad du skräms. Jag ska hämta Lina. Jaha, Lina. Hej. Ska vi åka och packat? Vänta nu här, vart ska ni någonstans? Till festivalen. Har du pratat med pappa om det här? Nej, men jag har inte hunnit. Jag försökte ju prata med dig också förut faktiskt. Det förstår du väl att vi inte skickar iväg dig på något sånt där? Du vet ju hur farligt det är på festivaler. Det är jättefarligt. Milla ska med och Theo, det är... Ja, jag är ledsen som... Kalle, det blir ingenting. Nej, men mamma, Lina följer inte med. Ja, ja. Ja, men om du ändrar dig så... Ja, nej, det blir ingenting. Hej då. Hej. Lina, hej då. Alltså, så länge du bor hemma så är det jag som bestämmer. Nu är det slutdiskuterat. Okej? Okay? Hej då. Jävla kärring. Milla? Hej, det är Lina. Hej. Det är så jävla sur. Jag kan inte följa med. Vadå? Nej, men jag får inte för mamma. Nej, men lägg av. Vi ska ju jättekul ju. Mm, jag vet, men det går inte nu. Mamma... Men skit i henne. Jag räknar ju med dig. Men jag får ju inte. Du gör alltid som hon säger. Ja, men skynda dig. Det kommer bli jätteroligt. Du kommer inte ångra dig alls. Mm. Hej då. Hej då. Ska du inte ha en backspegel till, typ här någonting? Nej, det är balans. Det är balans med sex. Fan, jag ska dra över så jävla mycket brudar i helgen, alltså. Du fattar inte mycket... Mm, som förra festivalen. Den där rödhåriga bruden. Jag minns typ ingenting. Jag minns typ ingenting från förra året. Jag minns att vi åkte dit och typ öppnade dunken och sen... Sen åker vi hem. Okej, okay, då ska jag berätta för dig storyn om Rödluvan. Du drar hem en brud, du är så jävla full, du däckar. Okej. Okay. Men till storyn hör att det var typ en 16-årig nazipunkare. Halleluja! Halleluja! All right. All right. Nej, allvarligt talat, jag ska fan hålla mig lite mer vaken i år. Alltså jag är ju coolare och snyggare än vad du är. Och jag är ju grymmare på att få brudar och så här. Så att du kommer nog inte få någon brudar i år. Du slår vad? Vadå? Nej, vi slår vad. Den som får de kullflest brudar vinner. Och så räknar vi trosor och så. Räknar? Du menar att vi ska typ behålla trosorna från brudarna? Ja. Kom igen nu. Okej, okay, tight. Här har gått livat till, ser jag. Till taxi, som du ger dig iväg snabbt. Du måste sticka nu. Säg efter mig. Nu ska vi ge järnet. Kom igen, upp. Du ser lite där ut.
Men allting dör förr eller senare. Bara så det är. Mm. Nu gäller det att tjäna stora pengar. Mm. Kom igen. Jag tar din tandborste. Det är okej. I got my moral and a responsibility. I'm telling you, brothers and sisters, you won't even recognize yourself in the mirror. Yeah, that's each other. Come and think of it, perhaps don't even your own mother. Bama, to top it up, you might even be thrown in the slammer. Damn, when you sit there in the corner with... Det? Tja. Kan inte du kolla på mig? Är inte den lite oskarp? Tönt. Bättre, men jag vet inte. Nej, inte nej. Den är skön. Den gillar jag. Du är så jävla snygg där. Vad är det här då? Akta! Kolla här. Eagle Eye Cherry. Fan, det är ju helt suddigt. Fan, fult. Är du som har tagit det här? Ge mig dem. Hört dem. Men det är konst. Det fattar inte du. Jag vet inte. Ja, men de är schyssta. Va fan, vad ska ni ha dem till? Ja, det ska bli till omslaget på min singel. Ha, är den färdig? Nja. Jo, men vadå? Den är klar. Han ska ta med dem på festivalen och dela ut dem. Få kontrakt förhoppningsvis. Vill du lyssna på den förresten? Ja, fan, det är jävligt schysst alltså. Det är nya trummor, va? Got a groovy thing going on. Hörrni, vi måste dra. Vi har bråttom. Lukas och Ola kommer när som helst. Hej. Hej. Fan vad skönt att du kom. Mm. Vad... Din morsa? Nej, men det löste sig. Vad fan är det där? Min guldfisk. Varför? Nej, men jag tänkte ta med den. Kul grej. Ja, men lägg av. Lina, jag tycker den är cool. Allvarligt, Lina, den är cool. Den är klockren. Kom igen nu. Ola och Lukas kommer när som helst. Ja, kom igen nu. Fan, det var rea på backspelen här inne, eller? Varför skulle du med så många till? Jag tänkte kolla lite backspegeln. Fan, vad skön bil, alltså. Lina, kan du komma och sätta dig här? Du har det där sköna skotersuget i blicken. Nej, jag vill åka. Ja, Kalle. Du, tänker du på demo? Nej, men jag kan inte köra min risk på stenen. Den funkar inte, alltså. Ah, hoppa baksätten nu så åker vi. Nej. Jag måste ringa till mamma. Vadå, så hon kan övertala dig att komma hem? Men du vet ju hur hon är. Hon kommer ju hämta dig på en gång. Ja, men förstår du hur orolig hon kommer vara? Skit i det. Ha kul med oss. Ja,
Kan inte du ta den här? Mm-hmm. Kolla killarna. Kan du ta en bild för dem? Hur gör man då? Här är skärpan. Här drar du fram. Ja. Och så trycker. Ge hit. Vadå? Ge hit filmen. Vilken jävla skitplaska plottar du för? Alltså, jag tog bara en bild på mina kompisar där borta. Vart då, där borta? Där borta. Där borta? Ja. Okej, glöm det. Vill du ha min autograf? Fan. Nej, tack. Vad fan var det där om? Konstig kille alltså. Han frågade om jag ville ha en autograf. En autograf? Du kan ju få min, varför ska du ha hans? Tänk att bo här ute. Ola. Ja? Fy fan för att bo här. Ja, verkligen. Här gör du växa upp typ här. Fan, kolla in honom. Va? Kolla vad fan när de kallar tag. Vi måste ta upp snubben. Kolla. Ja, vi fan, jag kan ju en till Jailad rock. Det är klart du kan. One true party in the count of Yale. The prison man was there and they began to wail. The band would jump and the young began to swing. You should have heard all snaking out yell about sing. Let's rock, let's rock. By the whole side block was dancing to the Yale house rock. Spine him up and on his hand and saxophone. Little John on his light trombone. Här
Det är skitbra, Milla. Ingen lera, verkligen. De här killarna är skitsöta. Mm. Schyssta grannar. Mm. Man kanske ska låna en kopp kärlek. Kärlek med dopp. Hör du minns att vi har ett val, va? Nej! Vad gör man med det här, då? Everybody needs good neighbors. Så här gör man. Du, kan vi inte fixa någonting att äta först? I went to see the spacy band. Had to go to spacy land. Varför svarar du inte? Det var mamma, jag orkar inte prata. Hon är väl orolig, kanske? Det är inte så konstigt. Det är mycket som kan hända en tjej idag. Sluta. Oj då, sorry. Stör jag? Nu fattar du att du stör. Kan man aldrig få lite lugn och ro här? Ja, vi tänkte gå och kolla festivalen lite och köpa biljetter och sådär. Ska ni med eller? Mm. Soft. Akta. Oh, the dress so funny and have no money. Ja, kom igen då. Vi drar då. Vad heter de då? De heter Knull och Tutt. Knull och Tutt. Vad ska ni se för band då? Jag vet inte. Vad fan håller du på med? Om du vill eller? Kom igen då! Ja, kom då va? Kom då va? Softa. Stick. When you see this bastard band. Och läs den här skiten. Såna skithöga, lyssna. Det är ännu oklart om Mark kommer genomföra sin sommarturné. Inget nytt material. Publik som sviker. Det ser inte bra ut för Mark då han... Okej, det här är vad som gäller. Pressen är inom en timme. En snabbis här nere. Till banan, 9.20. Riggning. På scen prick 10. Pressen kunde kvittat, eller hur? Nej, bara lokala blaskor. Ställ in skiten. Jag har ett attitydproblem här som inte jag gillar ett piss. I min musik, eller hur? När fan skrev du någonting sist? Men det är du som står på scen. Och det är jag som har ställt det där. För vi har kontrakt. Glöm inte det. Ett jävla tungt kontrakt. Du, nu glömmer vi det här. Kväll fixar en ny brud åt dig. Mm? Jävla sexy. Men det är ju han ju. Ja, men du vet han som jag berättade om, så tror jag att jag fotade honom. Var det han? Ja, det var han. Va? Fick du någon bild då? Nej. Han var jättekonstig. Han frågade om jag vill ha hans autograf. Nej. Kolla. Du måste nog kolla på den där jävla tönten. Max! Oh, nu slutar vi dregla. Kom nu. Han är ju ful. Kolla på mig. Hej, jag ska hämta mitt flyttpass. Vad heter du? Milla. Jo då, här var du. Mm. Du får inte tappa bort eller låna ut det, för det är stenhårt. Okej, okay, absolut. Kommer jag in överallt på det här? Du får ta överallt. Inte backstage. Kommer jag inte in backstage? Nej. Men jag måste komma in backstage, det är jätteviktigt. Snälla. Vi gör så här. Jag skriver BS och så visar du upp det. Och så om det skulle bli något problem så ber du dem ringa mig. Ja, oh, tack så jättemycket. Tack så mycket. Tja, baby. Tja. Tove. Tja. Du, jag ska också ha sånt där backstage-pass. Jag ska assistera henne när hon pratar.
Du glömde. Festival. Well, look around. It's good music, it's cool people, and lots of hot babes. Ah, okay, so you're here for the girls. Of course. Did you bring your girlfriend? Are you kidding? Why bring sand to a desert? Okay, well, thanks a lot. Enjoy yourselves. Bon d'accord. Damn! Fan, vad snygg hon. Va? Hur snygga är hon då? 9,5. Vadå? Du kan ju inte säga 9,5. Jo, det kan visst det. Du måste ju säga heltal. Du måste ju bestämma vad det är för skala. Skitsamma. Hon är långt över EU-standard i alla fall. Fixa henne då. Nej, jag tror inte att jag har hennes stil ändå. Jag har 1000 spänn på att du inte får sätta på henne. Men, vad fan, hon står och jobbar. Hur fan ska det gå till? Ja, men där ser du. Du bara snackar om dina brudar hela tiden. Jag har typ aldrig sett dig med en tjej. Du bara snackar typ. Okej, okej. Vi kör 5-1. Är det deal? Det är deal. All right. Okay. Lycka till då. Ja. Hallå. Vad såg du? Kalle! Tja! Tjena, tjena. Ska vi gå och ta en bärs då? Ja, visst. Ja, kom igen då. Har du lägg? Så här såg du med mig, lilla. Jag måste vara 18 för att gå in här. Ja, men hon ska inte ens dricka. Hjälp inte, måste vara 18. Nej, men du, jag kan vänta. Men det måste ju gå och fixa på något sätt. Nej, men jag väntar utanför, det är ingen fara. Där är du säker. Det går snabbt, sen så springer jag och hämtar öl åt dig vid tältet. Okej? Patrick, and I play in Mystery Love's company. So are you here with your woman, or are you on the search for love? Nah. Hey, girl. You're feeling real uptight. No fun and games for you this Friday night. 'Cause you're a young girl, and you're really not on your own. Tjena, vad sitter du här för? Jag väntar på min kille. Ja, men du gör det i sällskap. Ja, jag vill hälsa i fred. Men då är inte det här det bästa stället, va? Nej, det är klart. Ja, men vad tycker du? Sådär. Sett några band, eller? Nej.
Men vi tänkte gå och lyssna på One of Dice en stund. Ja, men de har ju precis börjat lira. Va? Är det sant? Ja, vi ska dit. Häng på. Nej, men jag måste vänta på min kille. Nej, men kom igen. Va? Ja, vänta lite. You're a young girl and you shouldn't be allowed to roam. You're a young girl and you're really not on your own. No, you're a young girl and you shouldn't be allowed to roam. Nej, jag hittar honom. Melina någonstans. Hon drog med Milla och Theo eller vad? Du, dra ner till stora scenen och kolla om hon där så drar jag hem på lite bärs. Alltså, du får aldrig in bärs här på området. Det är lugnt. Ta dem under saketet. Wow, softigt. Röka eller sånt här i ditt tempo. Ja, kan kolla. Milla! Milla! Jag behöver dig. Gör du? Jag måste få låna ditt backstagepass bara jättesnabbt. Nej. Snälla. Nej, glöm det. Jag måste, det är jätteviktigt. Jag ska in jättesnabbt. Det är jätteviktigt. Det gäller liv och död! Liv och död! Milla. Okej, inte liv och död. Det gäller kärleken. Det gäller kärleken. Du får låna den en och en halv timme. Sen behöver jag det. Tack. Hej då. Tja. Hörrni, jag går och letar efter Kalle nu. Hejdå. Vi går. Ja. Ska du ha öl eller? Nej, nej, vi tar det sen. Efter vad då? Efter det här. Jag kan inte sluta. Jo, men kom igen. Jag har ju sett hur du har tittat på mig. Du har ju kollat mig hela tiden. Nej, jag har inte alls. Ja, visst, jag har ju sett hur du har tittat. Yeah, this is Everton Bender. I'm beginning of Latin in the game. One go blender. See, bless you, bless you. I love this last night. Ding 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 ding. Remember me? Why should I? Well, we met. So, can I buy you a beer? No, thanks. Okay. I just want to know why you're here. Who are you and why am I talking to you? Because of my charms and my good looks. I'm a Swedish guy. I'm 21 years old and I'm totally in love with you. I'm really sorry to disappoint you, but I'm really not into groupies. Okay, but this groupie will show you things that you've never done before. Excuse me? Are you trying to impress me with the most pathetic line in history? Yes. So, can you give me 1 hour? Just 1 hour. Du, kan vi se ditt pass, ja? Varför det? Det var ett fotopass, men jag kan inte säga att du har någon kamera på dig. Men jag är upptagen med en grej här. Jag är upp... Lägg av, kom med nu. Wait, wait, wait. He's a friend of mine. We're just leaving.
But I must have his card. Well, give it to him. I can't. Well, it's either the card or me. Hänt något. Din jävla idiot. Men Lina, hon var bara här och var lite öl. Lina! Hur känns det att vara tillbaka här igen då? Känns skitbra. Sägs att din gamla producent inte vill jobba med dig. Stämmer det? Ja, så alltså, det skiter jag i. Jag fattar inte vad jag ville med det. Det sägs att du har samarbetssvårigheter. Är du rätt man att bedöma det eller vadå? Har du slagit sönder någonting den här gången? Och nästa fråga, tack. Mm. Är det någon ny utlandsturné på gång i år? Vi har valt att vänta till efter nya skivan. Mm. Och när kommer den då? Den kommer, den är på väg. Det har varit en del festande från ditt håll. Alltså vad vill den här mannen? Alltså, jag fattar inte vad han vill. Ja, rykten säger att ingen orkar jobba med dig längre. Jobbar du med mig? Ja, just nu gör jag det. Slut för idag. Tack för att ni kom allesammans. Mark, en kommentar? Herregud. Vadå? Får jag bli nycklarna? Ge mig bilnycklarna. Ska inte jag köra till sjukhuset nu? Nej, men det är inte jag som, det är den här som behöver vatten, jävla idiot. Okej. Men kan du fixa vatten då? Fan, det är du. Känner du inte igen mig? Jo, jag känner igen dig, men jag vill inte ha din jävla autograf. Kan du fixa vatten nu istället? Okej, ta det lugnt. Skynda dig då! Är det lugnt allting då? Ja. Du är inte skadad? Nej. Okej, hej. Ska du ha skjuts någonstans eller? Jag ska hem, var ska du? Ja, bort härifrån i alla fall. Okej. Det var bajsmannen. Det var det. Ja, men den här snubben i början när vi kom precis som typ hade långa dröd. Skitäckligt kastas i leran. Vadå för? Men det var jag tror bajsmannen är typ så här 60 eller något sånt där. Men det måste ju vara han har på hur länge. Bajsmannen är en myt. Nej. Ja, men, det kanske är lärjungar eller något sånt där ju. Ja, ja har det är fan sant. Jag har hört att han har lärjungar. Att han har typ 3-4 stycken som ja, du vet. Men bajsmannen. Gud, vad äckligt om det. Shit, alltså, nej, jag tänker inte gå på någon bajamajan. Går det Lina någonstans? Ja, Lina, jag såg henne med någon snubbe typ. Men lägg av. Vi kommer ifrån varandra och nu vet jag inte vad ni är.
Vadå, vad hände? Hon letade efter dig ju. Men inget. Alltså hon bara försvann. Ola, du måste hjälpa mig att leta efter. Men se till att hitta henne då. Men se till att hitta henne. Vad händer? Vad händer? Jag vet inte, Kalle strular väl med någonting. Har du lämnat dina demos hos den här jävla skivnissar eller? Nej, jag har inte... De kommer ju inte flyga in i käften på dig direkt. Jag ska kolla. Men gör det då. Du kör med bälte, du. Har inte du en spelning snart? Jo. Men, då kan du väl inte åka därifrån? Nej. Skit väl jag i. Ska du bara ge upp? Vem tror du att du är egentligen? Bara stick ifrån. Vem tror du att du är då, din lilla besserwisser? Ja. Stanna bilen! Hörru! Du kan sticka nu. Du kan gå ut i bilen. Sticka. Vänd och kör tillbaka nu. Vad fan snackar du? Du kan göra vad du vill sen. Åk tillbaka nu. Vänd och åk tillbaka. Tjena, gubbe. Mark in the house. Fan, du så sen för. Var du vart? Jag är här nu i alla fall, så det är lugnt. Vem är hon? Skit i det här. Stick in och börja riffa din jävla riff. Publiken står och väntar. Jag kommer. Var fan har du varit? Du ska gå på för 20 minuter sen. Ja, jag vet. Jag går. Du sa att du skulle stanna ju. Så du är sen på grund av en brud? Håll käften. Nu fan med går du in och gör ditt jävla förbannade bästa. Det gör jag alltid. Kom.